Åh fy fan vilket töntigt. Ni är såna töntar och jag är så arg på er. You make my life a living hell, all of you, fuck off. Hur får jag pengar? Jag tar fram mitt magiska, Hogwarts-spö från Harry Potter-boken och så gör jag och så dyker det upp 10 000 kronor. Nej, not really no. Jag jobbar inte så att jag har a-kassa just nu sen början av året. Så att så får jag pengar. Varför skulle jag få pengar på något annat sätt liksom? I don't turn tricks. I don't have a sugar daddy. Jag är 47 år. Liksom, män går inte ens på dejt med en 47-årig kvinna gratis. Det finns inte en chans att jag skulle kunna, eller ens vilja, tjäna pengar på det. Och det är roligt att ni alla fucking tror det. För det är liksom alltid men hur får du pengar? Oh, I invented a secret potion. Like, I make money. I print money. I just magically make money appear. Liksom. Nej. Jag har inget konstigt sätt att få pengar på. Jag får pengar precis som alla andra. Antingen genom att jobba, vara sjuk eller fucking a-kassa liksom. Precis som alla er andra. Varför tror ni att jag har något magic trick liksom? Ser det ut som att jag har pengar? Jag har inga pengar, okej. Och hade jag vetat något magic trick så kommer jag att berätta. Jag lovar.